kille man har blivit. Himbo. Åh, vad ser du? Åh, jag är trött. Kom, jag väckte. Åh, du är Himbo. Vad du, Singo? Ska jag följa med dig? Jag kommer andra vägen sen. Om inte jag gjort klart innan. Jag köper. Så, ska du komma? I bronset för landsmannen Johannes Dahle på fjärde platsen. Men den som närmast att hota Bö-segern var Bö. Brorsan Tarje, vill vi säga. När från i år. Femte säsong var det. Fyra bönskedag, 5-6. Det var mycket kul slag var det en del av. Jag är stolt att jag klarade. Vill du komma in? Hej gubben! Det är ingen som släpper in honom. Oj! Tack till alla när jag förstörde den. Hej! Hej, Singo! Boje. Den lille kappen.
Var ska pappa? Pappa, du bara springer förbi mig. Min Zingo. Vad du säger? Det var nöjd svar. Vad sa du var? Nu ska jag titta ut. Vad han ser ut. Vad sa du var? Varför har du tagit iväg en Zingo? Hon blir trött av att vara en liten katt också. Han måste ju vakta ägaren medan vi är borta. Vad har vi på huvudet, Zingo? Han är söt. Han har fått tillbaka traktorn sin nu, pappa. Nu är han nöjd. Han har fått tillbaka sin traktor och lilla Zingo.
ju inte ha några rena här. Ja, men det är några där borta. Nu är det någon som är på upptäcktsfärd här. Bra. Men ha det bra, lilla Singo. Och pappa ät korv. Var det gott, pappa? Vad är detta? Är du upptaget där i? Vem är det här? Ja, men det här var skönt. Åh, det är skönt. Var ska du cykla, mamma? Var ska du cykla? Ska jag haft en cykelkoj till Singo? Ja. Ska han följa med på promenad? Hej Singo! Ja. Nej. Men Singo, var ser du på? Pappa, kolla Singo. Var? I trädet. Thank you.
bingo. Oj, då tar han den. Hallå. Hallå. Oj! Men du är duktig, Singo. Vill du hoppa upp här? Hallå, ni har busfri. Vi ser en rosa du har dit. Och du ser att alla är svart. Oj, oj, oj. Ja, men oj, det är svart under hakan också. Lilla skitunge. Lilla skitunge. Kom igen. Oj, oj, oj. Hopp.
Singo, vad gör du? Hej Singo, ska du komma? Du är ingen brådska du inte. Nej. Jag ska inspektera pappas snöskottning. Oj, vad rart.